Välkommen till ännu ett avsnitt av Kosmologipodden, vår podcast som behandlar olika frågor och ämnen i relation till den danske författaren Martinus andliga världsbild. Jag heter Mikael Söderberg och min gäst idag är Sören Grind. Varmt välkommen tillbaka till vår podcast, Sören. Tack, Mikael. Och du sitter i Klint och jag sitter i Stockholm. Ja. Och vi hoppas att det ska fungera bra. Vi samtalar via Skype och hoppas i vanlig ordning att tekniken ska fungera så att inte bredbandet lägger av eller någonting sånt där. Ja. Och idag tänkte jag att vi skulle återuppta vårt samtal om kosmisk psykologi som vi påbörjade i två tidigare podcastsamtal som finns publicerade. Och kosmisk psykologi då, det kan man ju se som en slags förening mellan andlig vetenskap och psykologi. Eller vad tycker du själv, Sören? Jo, det är den, kan man säga, integrationen av andlig vetenskap och vår egen vardag med det psyke som vi alltid lever med, som vi försöker sätta in i ett meningsfullt sammanhang. Och på något sätt så kan man väl, jag fick en association när jag läste lite om ditt syfte med boken här, Livet, en fråga om kärlek, som vi kommer att prata lite om idag. Att det handlar lite grann om en slags, det här med korsets symbol. Korsets symbol visar ju att man kan forska på olika håll. Alltså man tvärs över materien eller längs med materien. Och när vi forskar längs med materien så är det ett sätt att försöka förstå livet på djupet och de eviga sanningarna och eviga kosmiska lagarna och så som jag uppfattat det. Ja, just det där att få med att allting har ett syfte, allting har en mening. Det är ju svårt att mäta sig fram med en tumstock eller med ett teleskop, utan det är någonting man måste se kvaliteten i det. Den livsaspekt, det uttryck man har i livet, och att det finns en intention i vår växelverkan med omgivningen, både inifrån oss själva men också från naturen eller livet. Och visst skulle man väl kunna säga som så att psykologin traditionellt sett har mera forskat kanske lite tvärs över materien, även om det inte handlar om fysisk materia, men man har liksom tillämpat den typen av metoder för att försöka förstå tankar, känslor, medvetande. Eller är ju ute och cyklar. Nej, men det upplever jag också att man har ju registrerat och till och med mäter reaktioner i hjärnan och i fysiologin och så vidare, försöka förstå psyket. Och har man en materialistisk världsbild så är det ju en reduktionistisk synsätt där man vill reducera det till mätbara detaljer. Och det har ju absolut sin plats och det hjälper oss på många sätt. Men det är just det här med meningsdimensionen, med till exempel våra utmaningar psykiskt och äktenskapets upplösning och så vidare. Det får inte mening, det är bara detaljer som är besvärliga. Och naturligtvis kan man se att man kan lära sig av det och mogna av det. Men det större perspektivet som ger även lidandet mening och utmaningar liksom ses som läroprocesser, ja, det kan man ju först få med reinkarnationstanken egentligen. Mm. Så det är klart att det är svårt att på allvar kanske influera traditionellt inriktade psykologer om man inte får resonans för det här lite mer andliga perspektivet med reinkarnation och att livet egentligen är något evigt. Jo, det är ju väldigt mycket vi kan säga lära oss av många av de sakerna som jag också tar upp i mina böcker och som blir synliga i ett kort perspektiv. Till exempel det här med att går vi runt och känner oss som offer så blir det inget konstruktivt agerande i en livssituation. Och som sagt, man kan se att man mognar av egna erfarenheter. Men det större perspektivet gör ju som sagt att hela livsprocessen blir meningsfull och att det finns en mening med mitt öde. Att jag inte kastas runt bara av någon slump, utan det är faktiskt en undervisning som pågår. Det är klart, det ger en helt annan sätt att förhålla sig till livet. Vi ska tala lite om kärlek då. Och kärlek är väl något som alla mer eller mindre strävar efter eller längtar efter.
Och Martinus har ju nämnt då att kärlek är världsalltets grundton och att vi håller på att utveckla ett kärlekssinne. Men vad menar han med det här, tror du då, Sören? Ja, han har ju den här bilden av att hela det här världsalltet vi lever i har en slags logiskt syfte. Det finns en ordning i världsalltet. Och det är där som naturvetenskapen just studerar ordningen, orsak och verkan i det som man kan mäta. När vi så vidgar perspektivet så finns det som sagt till och med en ordning i mitt öde. Och det finns en ordning, en orsak och verkan i, kan man säga, med hela mina tankeprocesser, vad som händer i kroppen, organismen. Och det som då är en grundtanke hos Martinus, det är att den här logiska samspelet med vår omvärld som vi har, både när det gäller hälsa och sjukdom och kärleksrelationer, men också krig och fred överallt i världen, att allt detta ackumuleras ju som ett vetande i oss. Så vi växer och mognar av alla erfarenheter. Och produkten av allt det här lidandet som vi har samlat på oss i tusentals liv, det blir just att vår medkänsla, vår förståelse för andra växer. Och det gör att ett fredslängtan blir starkare och starkare. Så att hela mörkret får ju en förklaring att i det här logiska ödesutväxlingen där allting återverkar på mig själv, så är det egentligen en slags, ska man säga, minsta möjliga lidande för att lyfta oss upp till en högre horisont med mer och mer kärlek, mer och mer förståelse för varandra. Och det är det som gör att hela den här världen får en förklaringsmodell som har till och med ett kärleksfullt syfte. Och den kärlek som vilar överallt i naturen, den finns där hela tiden. Det är inte så att den är borta här i djurriket, den är närvarande, men det är våra sinnen som gör det svårt att uppfatta den och uppleva den. Och det är här som vi då, han har den här bilden av att ögat, det har liksom uppstått på grund av att ljuset har funnits i världen. Och det har stimulerat, till och med helt ifrån växterna med bladen, så stimulerar ljuset vissa celler till att reagera på ljuset, så att blomman öppnar sig och så vidare. Och de här ljuskänsliga cellerna, de har till slut och genom evolution utvecklats till ett öga som vi kan se med. Så att ljuset fanns före ögat. Och det är likadant med vår kärleksförmåga. Kärleken finns i naturen överallt, hela tiden. Många av oss kan märka när vi är ute i naturen eller omfamnar ett träd, eller på sig. Man kan känna att det finns en slags god livskraft i naturen. Och det är det sinnet som vi nu, tack vare livserfarenheter, sakta men säkert har öppnat. Så att medkänslan blir till kärlek. Och då kommer vi på våglängd med en kärleksaspekt som är närvarande överallt. Och det är det som är den stora invigningen. Så att när vi hör många tänkare och mystiker prata om att de känner sig förbundna med allt, eller jag och fadern är ett, och det finns många uttryck för det här. Ja, då har de kommit på våglängd med den här kärlekskraften i universum. Och där upplöses den här separationen, den här känslan av att vara isolerad i sin lilla kropp. Där känner man att man har ett evighetsfält som man vilar i tillsammans. Och det intressanta är att det är direkt kopplat till vår kärleksförmåga. Det är det som Martinus visar mycket i sina analyser, att det är den synen, kärleken, som öppnar för den kosmiska invigningen och den högre kunskapen. Ja, det är väldigt fascinerande just det där att kärleken, som du säger, finns runt omkring oss hela tiden, men att vi kanske bara vid vissa ögonblick eller i vissa situationer eller i vissa sammanhang kanske kommer på våglängd med den. Och att vi kanske kommer på våglängd med vissa kärleksnivåer kanske. Jag vet inte om man kan föreställa sig olika vibrationsnivåer på något sätt av kärlek. Det är svårt att riktigt greppa fenomenet på djupet sådär, men i takt med att vi utvecklar oss ifrån tyngdenergin, att vi har en massa tankar som är präglade av tyngdenergi, så borde vi ändå på något sätt komma på våglängd med en annan
form av kärlek eller en högre vibrationsenergi, tänker jag. Jo, jag tror just den här, om vi kallar det för den verkliga kärleken, den är ju som sagt resultat att vi själva kommer in i en generös kärlek som önskar andra glädje. Och, men här har vi ju med oss en massa som vi kallar för kärlek, förälskelse och parningsinstinkter. Det är ju på sätt och vis också att man är uppkopplad i en parningsakt, så upplever man också, om man säger, Guds kärleksnärvaro eller den heliga ande, eller vad man nu kallar för religiöst språk då. Så att man är ju uppkopplad på en kärlekskraft, men den har en helt annan, man säger, lägre frekvens när det är förälskelsen. För då kommer det med, som du säger, den tyngdenergin, den kampen för överlevnad och jag vill äga dig och allt det här. Som på något sätt liksom filtrerar verkligen upplevelsen av den här kärlekskraften till någonting smalt, smal ljusstråle. Och den här partiska kärleken, den ger ju så mycket kampinstinkter och olycklig kärlek. Så det är ju en lägre nivå. Det är ju en slags sympati, en värme. Men jag tror också vi märker det där när vi verkligen känner den här kärleken som gör att jag önskar verkligen att du ska ha det bra. Den här önskan att göra det gott för andra. Att det är en annan vibration, en annan frekvens i oss. Och det är ju där som man kan märka att man upplöser lite grann den här känslan av isolering. Man kommer ju nära den människan. Det är som att den människans väl och ve blir mitt väl och ve. Man blir förbunden på ett annat sätt. Och det är väl den kärleken som mystikerna också talar om i sina upplevelser av ettvarande med omvärlden. När vi längtar efter kärlek då, vad kan man tänka sig att i praktiken är vi längtar efter? Är det närhet, ömhet, sexualitet, eller finns det något mer djupgående som vi i grunden söker efter i den här längtan efter kärlek? För det är ändå lika för alla människor. Om man skulle prata med människor om de söker efter kärleken i sitt liv, så skulle nog de flesta hålla med om ja. Jo, men det gör jag ju på ett sätt. Om man kanske, om man frågar dem, har du funnit kärleken då? Ja, men det upplever man ju också att man har gjort på något sätt. Men ändå har jag en känsla av att man menar olika saker. Och kan man få kon på vad det är som vi djupast sett är ute efter? Ja, men kan det vara just den här aspekten också av att hitta tillbaka till det här, om vi kallar det för enhetsfältet. När vi kastas ut ur livmodern, ut i den här världen av separation, i den fysiska världen, och blir identifierade med kroppen, så upplever vi en smärta i att vara avskilda. Och det är ofta den vi söker att komma förbi på olika sätt. Och allt ifrån, när man säger, man tar drogupplevelser, så är det också för att komma ut ur den här instängdheten. Man vill lugna ner de här orostankarna och orostankar som har att göra med rädsla och separation också. Så jag tror mycket det här med att vi längtar efter förening, vi längtar efter sammansmältning. Det kan man göra sexuellt, det kan man göra i när man bara känner en djup önskan att hjälpa någon och så vidare. Man blir förenad. Och det tror jag är en grundläggande drivkraft för oss människor, att komma ut ur den här isoleringen, avskildheten, och bli förbundna med andra människor. Den andliga vetenskapen då, den handlar i hög grad om moral. Man kan väl säga att det är en slags moralisk vetenskap, eller vetenskap om moral kanske. Och moral är väl också något som definierar det praktiska utförandet av kärleken, alltså kärlekens praktik, hur vi agerar gentemot våra medmänniskor och djuren och naturen. Och jag uppfattar det som att du skriver om att alla människor praktiserar någon form av moral. Och vill du utveckla lite grann vad du menar med detta? Jo, alltså det finns nog hos många ett slags motstånd mot det här att prata moral. Man tycker det låter, man kopplar det så lätt till att moraliserar och att man värderar andra som dåliga eller goda och så vidare. Och jag tror många av oss, inte minst i vår kultur där vi har betygsatt allting och vi har dåliga erfarenheter historiskt av att man kopplar prestation till värde och så vidare och klass till värde och så vidare. Att vi vill bort ifrån allt det där som kan kategoriseras som ont och gott och så vidare.
Men vi kan inte agera i världen utan att det har en påverkan på andra människor, eller andra djur, eller naturen, eller livet, eller miljön. Och på det sättet, vad vi än gör, så är det ju någonting som antingen har ett pris för någon annan, eller för mig själv, min egen hälsa, eller så kan vara livsbefordrande. Och naturligtvis finns det en stor gråzon där, det är ju en skala här. Men allting har en påverkan på andra levande väsen. Och det är här också som det får en helt annan dimension, när man också i den andliga vetenskapen säger att ja, men dina organ, dina celler, hela din mikrovärld, det är ju levande väsen. Så att även om jag sitter ensam på min kammare och tycker jag praktiserar väl ingen moral, så blir det ändå så att till och med mina egna tankar är en praktiserande av någonting som påverkar andra levande väsen. Så på det sättet är det omöjligt att leva utan att praktisera någon moral. Och det är klart att det är en enorm fördel om jag är mer medveten om vad har det för effekt, det jag tänker, det jag gör på andra levande väsen. Är det ett plus eller ett minus? Och där behöver vi verkligen en vetenskap. Vi har tidigare haft sådana uttryck, jag vet inte hur mycket det är på svenska, men i alla fall i danska så har man sagt att tankar är tullfria. Det vill säga att man menar att de har ingen betydelse. Jag kan tänka vad som helst. Och man kan ibland också se sexologer prata om det. Du kan tänka vad som helst för att få tillfredsställelse. Det har ingen betydelse. Men i det här perspektivet så är det just ifrån tankevärlden. All manifestation, all skapelse kommer från mina tankar. Det börjar alltid med en tanke. Och som sagt, varje tanke strömmar igenom våran kropp. Det strömmar också ut i atmosfären. Och kan till och med, om människor är på liknande tankeplan, kan det påverka andra människor vad jag tänker om dem. Så att därför är det ju väldigt viktigt att få den här, vi kallar för ödesvetenskapen, eller få den här medvetna reflektionen om när det gäller orsak och verkan på mina handlingar och på mina tankar och på mina känslor. Det är inte för att moralisera, utan det är för att forska, precis som vilken forskning som helst i kemi eller biologi. Så har vi en ödesvetenskap där vi försöker att inte moralisera. Den tendensen kan vi ha i oss, men det är inte det som andlig vetenskap syftar till. Det är för att få en vetenskap om orsak och verkan på det psykologiska och på det ödesmässiga planet. Vi lever ju ett mångkulturellt samhälle här i Sverige. Det kommer människor från alla delar av världen och man har med sig olika moraliska värderingar som är formade av de erfarenheter man har med sig sedan tidigare. Och man kan väl tänka sig att den här kulturen då, som består av olika människor med olika värderingar, att det skapar mycket utmaningar för oss. Vi har ju sett att det finns tendenser till främlingsfientlighet och intolerans, eller att man känner att andra kommer och vill ta fördelar på bekostnad av en själv och så vidare. Jag funderar på det här, det borde ju på något sätt vara enklare om alla ansluter sig till samma kärleksfulla moral, men är det möjligt för oss att på något sätt påverka andras moraliska perspektiv eller värderingar? I vilken mån är det på något sätt möjligt, tror du? Jag tror primärt det är i vårt sätt att vara och vad vi praktiserar för moral. För att vi har en jättelång historia där vi har försökt att övertyga varandra om vilken moral som är den riktiga med ord och till och med i krig. Och den tendensen ser vi ju fortfarande. Vi har att vi vill på olika sätt med makt, verbalt eller ekonomiskt, och olika sätt försöka att implantera våra moraliska värderingar i andra. Jag tror ju att den dialog som uppstår när människor möts och att man ser att det finns alternativ till det sättet jag är van att tänka. Jag tror det är om man praktiserar det och lär sig att leva bredvid varandra med det. Ja, men då tror jag att vi kan befrukta varandra på ett helt annat sätt än om vi försöker att tvinga in vissa folk i vissa mallar. Och vi har ju här i Danmark haft en diskussion där vissa partier då har föreslagit att man ska bara bli godkänd som dansk medborgare om man vid den här ceremonin när man blir intagen
i den danska kulturen sträcker ut handen och hälsar. Och man kan säga att det lagförslaget är ju en direkt, kan man säga, utmaning mot de kvinnor med vissa muslimska traditioner som känner att de heller lägger handen på hjärtat. Och vi har ju haft en dom i Sverige, tror jag, med just den här frågan. Och det är möjligt att just den domen var det som aktiverade det här lagförslaget i Danmark. Och det är klart att då försöker man ju på ett sätt att tvinga människor in i en kultur som de inte själv känner för. Och det här med att tvinga människor in i någonting som inte stämmer med deras hjärta, det blir ju alltid konflikter och svårigheter. Och så blir det demonstrationer på gatorna och så blir det massa spänningar. Och det blir ju symbolpolitik där man försöker och som sagt lägga press. Jag tror det är mycket bättre att som sagt föra dialog, ha öppna samtal. Och i det här andliga perspektivet så finns det ju alltid en mening med saker som händer. Och naturligtvis så ska vi lära oss att kunna vara tydliga och stå upp för de kulturella värderingar som vi står för. Men jag tror det finns en djup avsikt och mening från livets och försynens sida att blanda oss. Vi ska bli en världskultur, vi ska bli världsmedborgare allihopa. Och det kommer vi inte bli om vi lever som isolerade öar på olika kontinenter och olika länder. Så jag tror att det är en mycket medveten process från försynens sida att det är de här folkomflyttningarna och att det är de här kulturella spänningarna och konflikterna som blir i våra länder. För att det sätter igång en medvetandegörande. Och som du sa tidigare, när vi så att säga, märker de här spänningarna och konflikterna så är det klart att det är många som vill gå tillbaka hur det var förut. Det var enklare om alla, höll jag på att säga, tänkte likadant, hade samma moraliska standard eller värderingar. Men all utveckling går ju på ett sätt till på det sättet att det är ett möte mellan olika energier eller olika värderingar. Och när kontrasterna är stora, då utvecklas vi faktiskt som mest. För är vi nu i en forcerad utveckling och många väcker en rädsla, de vill tillbaka hur det var förr och vi ser en upplösning av nationalism och främlingsfientlighet. Det är fullständigt naturligt, man förstår den här rädslan, man tror på att det är bäst om vi får vara som det var förut. Men livet kommer inte att stanna här utan det kommer att fortsätta. Sen ska vi som sagt naturligtvis inte vara dumsnälla och godkänna alla möjliga traditioner som är direkt skadliga för barn, om det är omskärelse och så vidare. Vi ska naturligtvis ha lagar som stoppar sånt. Men dialogen och mötet mellan kulturer, det tror jag verkligen har framtiden till. Det är svårt det där som du nämnde, att vissa uttryck för vissa moraliska uttryck eller vissa moraliska värderingar kan ju vara direkt människofientliga eller inhumana eller på något sätt i alla fall provocerande för många människor runt omkring. Och då kanske man behöver, som du säger, ha lagar som skyddar samhällets medborgare för vissa uttryck, vissa moraliska sätt att vara på. Jag menar, även brottslingar har ju någon typ av moral som reglerar deras agerande till exempel. Men vi tillåter ju ändå inte samhället att man slå ner människor eller att man, vad man nu kan göra, försöka vinna någonting på bekostnad av andra. Så att vi är ju på något sätt tvingade till att försöka fostra människor, och ändå så är det ju begränsat hur den här, vad den här fostran kan åstadkomma. Eftersom om man de saknar erfarenheter som gör att en viss moral inte kan ha någon resonans hos dem, så kommer vi ju inte nå fram, och ändå måste vi försöka styra deras agerande. Jag tycker det är ett svårt dilemma där. Liksom. Det är det ju, och som sagt, vi har vissa saker, vissa lagar i Sverige till exempel som förbjuder barnäktenskap och förbjuder vissa typer av omskärelse och så vidare. Det där ska ju naturligtvis vara starkt och tydligt och stabiliseras i vår kultur och inte, tänker jag, påverkas av att det finns andra strömningar. För det går ut, det är direkt skadligt för människor eller barn. Men vi har ju sett här nu att
det är vissa som kan ta till sig den kultur de har flytt till. Vissa samlar sig i sin kultur och behåller, liksom, de tittar på sitt tv-program hemifrån och så vidare, och de har en trygghet i det, och det kan man gott förstå. Jag skulle nog vara tacksam om jag bodde i ett afrikanskt land, att jag kunde få tillgång till svensk tv och kan få höra svenska. Det gör jag till mig här i Danmark. Jag tycker det är jätteskönt att höra på svenska program. För att det liksom är någonting som är naturligt för mig. Men sen är det ju de som känner att den kultur de har kommit till är farlig för dem. Så man har sett att det är de som flyr tillbaka till Syrien till och med i krig. Okay. Det finns, jag har fått reportage här på Dansk Radio om syriska flyktingar som nu flyr tillbaka ner över Europa, sätter sig en gummibåt med smugglare från Grekland till Turkiet. För att de känner, mina döttrar får inte växa upp i en sån syndens kultur som det är uppe i Skandinavien eller Tyskland och så vidare. Med alla de frestelserna. De känner sig alltså tryggare med sin moraliska, kan man säga, horisont i ett land som är i krig än de gör att låta barnen växa upp i så mycket frestelse, så mycket synd som de ser. Så att det, därför så har, det finns ju en viss gräns där folk känner att det här är för obehagligt med den moraliska standard som är här. Den frihet som de tycker då är allt för farlig för deras barn. Så att det blir nog så att, så att säga, agnarna och vetet, eller vad säger, eller det finns den gamla bibliska bilden av fåren och getterna, att de kommer att skilja sig åt på det här sättet. Att några flyr till och med tillbaka till de här länderna de har kommit ifrån. Det är väldigt intressant, för det måste ju skapa en slags inre konflikt hos de människorna då som känner att man, jag kan inte, som du antydde där, ställa upp på den här moralen som är rådande i det här samhället, och man upplever att det är alldeles för fritt i relation till vad man får göra som man eller kvinna och sådär. Mm. Det tyder ju också på att människor söker sig till den omgivningen där man kan liksom få uttryck för den person man är och den moral man har på något sätt. Och om man känner sig hemma i den här miljön som vi har i Skandinavien, så kommer man, om man nu får, stanna kvar, för att man kanske då börjar bli ett fredsväsen och vill verkligen komma bort ifrån det som är krig och stridigheter och annat. Man har ju sett i flera exempel att det är svårast för männen att gå in i vår kultur. Det är de som man förlorar mest. Kvinnorna får en större möjlighet till utbildning och arbete och så vidare. Och barnen har ju inte så svårt att komma in i vår kultur. Utan det är ofta männen som förlorar kanske en patriarkal position i sin familj. Som blir mest provocerande. Så att en del har till och med lämnat både fru och barn i Sverige eller Danmark för att ta sig tillbaka till sina ursprungsländer. Så det är klart att det är inte lätt att flytta till en kultur som har en helt annan värdering och moralisk standard. Och där ska naturligtvis vårt samhälle ha vissa klara ramar för vad som är juridiskt acceptabelt när det gäller behandling av barn, och att det inte är okej med aga och så vidare och så vidare. Och sätta klara gränser där. Det är som sagt, det är ett lag- och rättsväsen som ska fungera för alla som är involverade i det här samhället. Problemet med främlingsfientligheten är väl att man ofta drar många över en kam. Man ser att det finns 1% som är terroristintresserade, och så dömer man ut hela gruppen. Då är det det som det ofta blir, sådana fördomar som blir så förödande för många av de andra 99% som längtar efter att få äntligen få en fredlig hemvist att få barnen att växa upp i och så. Kärlek handlar också om vårt sätt att förhålla oss i livet. Vi kan reagera på olika saker mer eller mindre kärleksfullt, mer eller mindre tolerant, ibland med ilska, ibland med oro eller ödmjukhet. Och det beskriver då att det är önskvärt att vi kan se på omvärlden på ett icke-dömande sätt. Och det anknyter lite till det som vi nyss pratade om, men det här uppfattar jag som att vi ska försöka lära oss att styra våra tankar och kanske styra våra känslor. Men
Hur är det här möjligt och i vilken grad kan vi på något sätt få kontroll över vårt tanke- och känsloliv? Man brukar ju till exempel tycka att det inte är bra att undertrycka känslor, för då kanske de tar sig uttryck som blir destruktiva, eller att man bygger upp, man dämmer upp känslor och sen så, ja, men så får de något felaktigt uttryck. Och likaså tankar, de tenderar ju ofta att komma och gå, och vi upplever inte att vi kan direkt styra dem och så, men har du någon tanke kring det här? Jo, alltså det är ju det där också som Martinus ofta återkommer till, att vi befinner oss i en slags evolution, en slags långsam organisk utveckling. Den utvecklingen går fortare och fortare och fortare. Så att det har hänt mer på sista 100 åren än vad det gjort på 1000 år, säger Martinus i en artikel. Och han säger att det kommer gå ännu fortare. Och att det går fortare, det är för att vi håller på att, kan man säga, vakna upp och bli medvetna om oss själva. Tidigare levde vi ju bara, vi var inte så medvetna, kanske var medvetna om vår kropp och så vidare, men inte så mycket om vår inre värld, om vår tankevärld och våra känslor. Och det är ju naturligt där då att när vi blir medvetna om tankar och känslor och känner att det är vissa saker vi är väldigt trötta på att känna och tankemönster vi är trötta på, att det är ju bara, liksom, som Martinus kallar för, ett A-stadium, att man blir medveten om det. Sen kommer vi in i en fas som är en slags träning, att börja tänka nya tankar och släppa gamla tankar. Och i början i vågskålen så ligger, så väger de gamla tankemönstren oerhört tungt och de nya är ganska lätta. Det vill säga att det är bara i mindre utmanande situationer som vi lyckas ändra på de här tankarna. När prövningen blir större, då blir det en väldig kraft i de här gamla tankemönstren. Så det är ju en slags tålamodets psykologi vi arbetar med i det här perspektivet. Ibland kommer vi till brytpunkter där vi verkligen känner att oj, nu släppte verkligen ett gammalt tankemönster och det nya i vågskålen tog verkligen över och man märker att nu har jag liksom kunnat släppa någonting. Men då kan det ju hända 2 år senare när vi är i en liknande utmaning så kommer det i alla fall tillbaka. För det är djupa mönster. Men som jag förstår det så är det här med att gång på gång, så jag blir medveten. Och när man är mätt på gamla tankemönster, se vad är det för alternativ tankförhållningssätt. Om jag märker att jag blir väldigt irriterad på min partner där hemma för att det är ett visst beteende den har, så kan jag ju försöka uppfostra den. Och det kan ju vara så bra att göra, så att säga, berätta någonting som man ser och reagerar på. Men när det blir en massa, som Martinus kallar för tyngdenergi, aggressivitet i det, då har det ofta motsatt effekt, att den andra bara vill försvara sitt beteende. Och här kan man då kanske märka att man kan hejda sig lite grann när man märker den irritationen och börja reflektera, hur ska jag nu använda den här kraften konstruktivt då? I början kan vi inte alls hejda, den kommer bara automatiskt ut. Och så tänker vi efteråt. Men så småningom kan vi märka att vi kan tänka närmare och närmare den aktuella situationen. Och så får vi till slut det där lilla mellanrummet i vår inre värld där vi har ett val. Vi kan tänka, ska jag nu hålla på och uttrycka den här irritationen? Eller ska jag ta och så att säga, mobilisera mina tankar om andra saker i vår relation som jag är tacksam för? Eller ska jag gå en promenad? Eller man kommer i ett val där. Och det är ju en brytpunkt där man så småningom kan märka att det nya i vågskålen blir starkare och starkare. Så att det är en organisk utveckling, det tar tid och det ska upprepas många gånger. Men jag tror de flesta av oss ser att det finns reaktioner jag hade för 10 år sedan som jag inte har idag. Saker som jag blir jätteirriterad på och blir brusad upp för eller jag blir svartsjuk för. Men det har släppt nu. Så att de där 10 åren har ett effekt. Om man då tänker på hela evolutionen bakåt med hela vår vandring genom krigszoner och tusentals liv. Har vi på 10 år övervunnit vissa aggressiva mönster eller en viss del av vår svartsjuka eller ägandebegär, då har det ju verkligen börjat röra på sig. Och där säger han att det kommer att gå fortare och fortare. För ju mer vår intellektuella kraft växer och ju mer vår medkänsla växer, så är det högre energier, starkare energier, som kommer att sätta ännu mer kraft bakom våra önskningar och
och längtan efter förändring. Det låter intressant det där som du nämnde också. Att, jo, jag tänkte på det här att om man tar ett steg tillbaka och inte har den här omedelbara reaktionen som man har när någon säger någonting man blir irriterad över eller säger något man känner sig förorättad för eller någonting man bara tycker är fel eller man tycker att den här personen borde göra på ett annat sätt. Om man då liksom kan, ja, men räkna till 10 kanske och liksom lite sådär medvetet tänka som du var inne på, vad är egentligen det rätt att göra i den här situationen? Då kanske det är att bara liksom försöka mota bort eventuella negativa tankar som poppar upp eller liksom bara låta dem liksom inte få fotfäste utan liksom simma iväg någonstans och inte liksom tynga ner mig då, för tyngdenergi, man har ändå en känsla av att man blir mera jordad på något sätt. Det känns lättare att ha mera positiva, toleranta, öppna tankar på något sätt. Sen, du nämner också i din bok här att ett kärleksfullt förhållningssätt kan man ju också förknippa med en slags medveten närvaro, inte minst i relationer, att man är att man verkligen närvarande och lyssnar och tar in på ett icke-dömande sätt. Vad finns det för andra fördelar med en sån här medveten närvaro? Det är ju något som vi hör ofta. Det finns ju kurser i mindfulness till exempel. Och vad är det man försöker åstadkomma där, tror du? Jag tror ju på sätt så är det ju en djup tradition bakåt i historien där vi har i vad Martinus kallar för den gamla världsimpulsen i de här mer religiösa stadierna haft många olika sätt där vi har haft behov av att få lugna ner den här, om vi säger, aggressiva delen av oss genom att mobilisera mer känsla som skapar ro. Martinus säger ju att när vi får ro i sinnet så tänker vi högre, så är det lättare att tänka högre tankar. Och så mycket av meditation och religiösa ritualer och ceremonier, de är ju liksom till för att tilltala och liksom väcka känslan i oss. Det känns ju väldigt skönt ofta i ett kyrkorum och musiken är liksom lite suggestiv och är man mottaglig för prästens ord och så vidare så har det ett lugnande effekt och vi har bett böner, vi har mediterat och det är liksom för att lugna ner det här stresssystemet eller oro och aggressivitet. Och mindfulness kommer ju ur sådana traditioner att lugna sinnet. Och det är klart att, som Martinus säger det, då kan vi tänka högre tankar. Det man med andlig vetenskap gärna vill då, det är att man just tänker högre tankar i det här lugna sinnet. Att det lugna sinnet, det är bra. Men vad gör vi så i det lugna rummet? För att i det här perspektivet som vi har med Martinus tankar så är vi ju hela tiden i en utveckling från någonting vi är mätta på. Någonting som vi är trötta på. Vi är trötta kanske på stress och krig och aggressioner. Och vi har en längtan efter något mer fredligt och kärleksfullt. Och det gör ju att det är inte nog med att bara vara i nuet för att försöka tömma sig eller vara tom eller... Så att man kan vara i ett nu och närvarande och vara icke-dömande men ändå på något sätt ha den här, om vi kallar för vänligheten, den här empatiska inställningen som önskar att vara till, alltså bidra positivt. Så det kan ändå vara en riktning med medvetande i det här stilla sinnet. Och det är intressant när det finns forskare, jag tror han heter Doty som jag nämnde i min bok där de forskar just på kombinationen av mindfulness och medkänsla, hur viktig den är. Och inte minst Dalai Lama är med och stöttar de här forskningsprojekten för de har ju så mycket medkänsla i fokus. Så att den här medvetna intentionen att jag vill dig väl när jag är i den här närvaron, den ger ju en kvalitet som kan man säga, främjar de ljusare aspekterna i ett möte och en relation. Och den kan man ju ha i sitt lyssnande om man behöver inte alltid agera. Det kan vara själva lyssnandet i sig på ett empatiskt sätt
som är det läkande för en annan människa till exempel. Nästa kärleken behöver inte alltid vara att nu ska jag gå runt och göra en massa goda gärningar. Det kan vara en intention, en närvaro som är, som man säger, har en vänlig grundton som är det centrala. Martinus säger i en artikel, det tycker jag är intressant, så tänker många att ja, men det här med att vara så här kärleksfull, det är alldeles så svårt. Det är ju ingenting man bara så där viljemässigt kan lära sig. Säger jag, ja, men det är riktigt, men man kan vara vänlig. Och det är som att han lyfter ner det på en nivå som är mer jordnära för oss. Att man kan ha den här vänliga uppmärksamheten, både på sig själv och på andra, på sin kropp när den har sjukdomar. Man kan ha en vänlig uppmärksamhet istället för en irriterad uppmärksamhet. Där kan man ha man ett spelrum som man kan utforska och se om man kan flytta sin energi i den riktningen. Verkligen, och det är ju liksom väldigt värdefullt till exempel i familjelivet eller tillsammans med en partner eller i arbetslivet att ja, men när man kommer in på jobbet och så kanske man möts av en leende person som hälsar, kanske inte gör någonting som du säger, gör ingen god gärning direkt, men har liksom en öppen vänlighet som bara gör att okej, men då börjar den här dagen ganska bra i alla fall, även om man vet att man har massor med saker man måste utföra, men då får man lite positiv energi där och förhoppningsvis så försöker man ju svara med samma öppna inställning och skapa positiva cirklar eller positiv atmosfär och sådär. Ja. För häromdagen så skulle jag sätta mig i bilen och åka. Och så kom det upp en person som jag då har erfarenheten av kan bli lite långrandig och sådär. Och så märkte jag att jag blev lite stressad och lite sådär irriterad. Och så tänkte hur ska jag kunna avsluta det här nu liksom. Och så var det att jag upptäckte, herregud, jag har ju inte bråttom. Jag ska inte hem till någonting, jag har ingen tid att passa. Och så kunde jag liksom landa i mig själv och märka att den där spänningen liksom sjönk ner lite. Axlarna sjönk ner lite grann. Jag behöver inte liksom jäkta bort från honom. Jag kan stanna här och lyssna ett tag. Och försöka få någon lugn, kan man säga, avslutning istället för att försöka bara ta mig därifrån. Och det är många sådana här situationer där vi kan iaktta oss själva och märka att vi har ett val. Vi måste inte gå på de här gamla reaktionerna och bara, som sagt, mina gamla tankar om att nu blir han långrandig. Att inte låta dem ta över utan tänka, okej, jag har utrymme här nu, varför inte stanna upp lite grann och försöka ha en vänlig uppmärksamhet istället en stund. Det är samma sak typ om någon ringer och så här. Jag vet att min bror kan ringa ibland och då vet jag att det är ofta någonting han behöver hjälp med. Någonting tekniskt eller med mobilen eller datorn eller någonting. Och då är man redan lite så här, jaha, nu kommer det ta lång tid här och det är lite besvärligt och jag har annat att göra. Men om man går in i samtalet med den inställningen så är det ju väldigt lätt att det blir fel också, för då har man ju liksom redan mobiliserat lite försvar eller till och med angrepp kanske eller sådär, va. Och då är det också kanske bättre ibland att säga du att kan du återkomma om en timme när jag har tid. Ja, ibland kan man ju hamna i den här konflikten då att man vill visserligen hjälpa till men det passar verkligen inte bra just nu, men man känner sig på något sätt tvingad av sig själv att göra det trots att man kanske skulle hitta en bättre lösning, som du säger, ja, men kan vi ta det imorgon istället, för då har jag väldigt mycket utrymme. Och visserligen riskerar man ju då att skapa lite frustration hos den som vill ha hjälp nu. Ja, så, va? Ja. Så att det, men, ja, men det är en träningssak förstås, man får ju då försöka, ja, det gör vi ju, tränar ju på hela dagarna sådana här situationer. Så. Jag minns när vi hade vår verksamhet Solsökehem där i Dalarna, så i början så när folk ringde till oss och mådde jättedåligt och i stort sett ville flytta in till oss och komma och bo där några dagar och sådär, så i början så sa vi liksom alltid ja. Ja. Och så höll vi på att gå på knäna, det gick ju inte, vi kunde inte leva så. Och då var det bara att lära sig den till synes enkla förhållningssättet att alltid säga att du, jag ska prata med, i mitt fall, jag ska prata med Soli om det och så ringer jag upp dig imorgon. Det så får de liksom hejda sig lite grann och sen så får jag chansen att känna efter, vad har vi tid till, vad har vi utrymme till. Alltså ibland är det som att när någon frågar så får vi en impuls, jag måste svara nu, men det måste vi ju inte.
Vi kan faktiskt, vi har rätt, det är vårat liv, vi har rätt att invänta och känna efter vad är rätt för oss. Och då har man ofta liksom landat i det, så kanske man kan säga då, nej tyvärr, det, vi har inte utrymme just nu, utan jag hoppas du hittar en annan lösning, eller du får återkomma om en månad eller så vidare. Att det här att få ett rum där man stannar upp och hinner märka sig själv, och har man en kollega att hinna prata med den och gärna om det är möjligt också sova på saken, det är ju en riktigt god idé. En annan sak som vi kan förknippa med kärlek här, som du också skriver om, det är att vi behöver släppa taget om den här timliga identiteten, om vem vi är. Och ofta förknippar vi vår identitet med det vi har, våra ägodelar eller vår partner eller vår karriär eller vår ekonomi eller liknande. Och vad tänker du kring det här? Hur är det möjligt att våga släppa taget om sådana saker som ju ändå skapar en trygghet och som kanske definierar oss som person i den här världen? Ja, det är verkligen utmanande. Många av de flesta livskriser vi har, de är just det här att en del av vår identitet håller på liksom och krackelerar. Och att vi ska liksom ta det här steget över i ett nytt sammanhang, om det är arbetsliv eller kärleksliv eller synen på mig själv. Jag har fått en självinsikt om någon skuggsida som jag inte är glad för och så vidare. Så att det här att ta steget till en ny förståelse av mig själv, det är utmanande. Och det som den andliga vetenskapen då, ska man säga, tillför, det är att vi får helt enkelt en träning i studiet av andlig vetenskap att hitta en högre identitet. Det här med att det låter ju så abstrakt att prata om att man har en evig identitet, att man är odödlig och så vidare. Och det kommer ju på många sätt att förbli abstrakt en bra bit framöver. Men jag tror ändå ju mer man tränar sig i de här tankarna, ju mer man studerar. Det finns en grund till att Martinus återkommer och återkommer och återkommer till det här med vår eviga natur, med vårt eviga jag, vår eviga skapare och upplevelseförmåga och vår skapta sida, att vår kropp har en liten bihang på vårt medvetande. Alltså han lyfter ju verkligen fokus till medvetandet, till det eviga, ifrån den här fysiska identiteten, den fysiska kroppen. Och vi har tusentals liv som har utgått ifrån våra fem sinnen och vår identifikation med kroppen. Så det är klart att det här är ett av de största, kan man säga, paradigmskiften i vår självuppfattning. Att börja förstå, okej, det finns en fast punkt som sitter i mitt medvetande, i min ande. Och inte i att jag är den och den i mitt yrke och så vidare. Så att vi lever nu i en tid som är så, som innebär så mycket förändring, så mycket förvandling. Så att vi alla, nästan alla människor byter jobb ett par gånger och de flesta människor byter också de nära relationerna flera gånger under ett liv. Det är liksom ett led i en slags avidentifiering med de här fysiska positionerna till att börja upptäcka att det finns någonting bakom alla den här förvandlingsgrejen som följer med hela tiden. Jag är ju med hela tiden när jag byter de yttre rollerna. Och att sakta men säkert tror jag identiteten vilar mer där. Och då att liksom vara i det här osäkra tillståndet och uppleva, men jag är ju med i det osäkra tillståndet. Och sen så börjar jag lägga märke till, men vad är det som väcker glädje? Vad är inspiration? Vad blir jag inspirerad att tänka på? Ja, men kanske det är så att jag har någonting att jag kan lära ut till andra med all min yrkeserfarenhet. Kanske jag kan gå in mer pedagogiskt och så vidare. När de tankarna kommer, det kommer en rörelse framåt. Ja, men då märker man ofta att då blir det lättare att släppa det gamla. Men den där osäkra zonen mellan två punkter i det yttre, där är det ju lite läskigt att vara. Där man lätt känner att man förlorar fotfästet. Men kan vi med hjälp av vår andliga, så att säga, självförståelse börja se det som att, ja, men alla de här sakerna, det är läroprocesser. Det är inte så att jag ska vara den och den eller ska vara där och där. Jag är här för att samla erfarenhet och lära och växa. Och nu öppnar sig nya dörrar och allt det här som vi ofta kan säga till varandra och så där. När en dörr stängs öppnas en ny. Och
de här tankarna som ju fortfarande inte väger så tungt känslomässigt, de ska få mer näring, de får mer näring, och vi är i en förändringens tid där vi på sätt och vis ska rycka upp rötterna från jorden och sätta dem i himlen, om man så får uttrycka det symboliskt. Det vill säga vår andliga identitet ska bli så stark att det blir mer en känsla av att vara spännande. Nu måste jag ju vidare till någonting nytt som jag inte själv kanske har valt alltid, men nu tvingar jag livet mig vidare. Vad är det som står och väntar? Det tar sin tid innan man landar i det. Ja, verkligen. Och den här nyfikenheten, det kan väl vara en positiv känsla ändå. Att man, även om man då har förlorat någonting, man har förlorat en partner, eller man har blivit lämnad, eller man har blivit av med ett jobb, så det väntar ju alltid någonting bakom hörnet. Men det är ju den här osäkerheten om, för det första, väntar det verkligen någonting bakom hörnet? Kommer man träffa någon ny, eller kommer man få ett nytt jobb? Och sen då, vad kommer det i så fall vara? Och så här. Men jag tror ju också, precis som Martinus lyfter fram, att det finns ju en plan med våra liv och vår utveckling. Och ibland kan man ju känna att det hade varit väldigt värdefullt om man kunde liksom slungas upp så att man uppifrån ett mycket vidare perspektiv kunde se, okej, jag kommer därifrån och jag är på väg dit, och jag ser att det kommer vara, där kommer ett hinder där borta, men där kommer det lite ljuspunkter. För att vi har ju inte det här perspektivet. Nej. I vår vardag, utan vi är ju här och nu och brottas med de svårigheter och utmaningar som finns här och nu, och vi har ju inte facit. Nej. Och det kanske inte är meningen att vi ska ha facit riktigt i våra personliga liv, om man säger så. Det blir ju tråkigt om vi vet att ja, men om 15 år då kommer jag att träffa den här personen och vi kommer bo där. Då kommer det invadera min upplevelse av nuet också på något sätt. Att man vet för mycket om vad som ska hända eller sådär. Ja, jo, det kan ju också bli en slags känsla att jag måste ha kontroll. Ja. Och det är väl kanske också ett led i den här processen att börja upptäcka att ja, men det finns full kontroll. Mm. Det är kanske inte jag som måste hålla i kontrollen hela tiden, utan det finns en högre ordning och finns, som du säger, en plan. Och i den här fantastiska artikeln Samvetet så beskriver Martinus också just konkret att det finns en plan, en avsikt med varje människas öde och liv. Och att det är klart att börja ta till sig sådana tankar att jag ser inte det här just nu, men det finns någon som ser det. Det finns någon som har en kärleksfull avsikt också med den här utmaningen jag befinner mig just nu. Det är ju en träning av att kunna ha tillit till en högre ordning. Och det här med oro, att förlora saker och ting, det ligger nära till hands att komma in på rädsla, som kanske blir det sista vi hinner med i vår podcast idag. Och man tänker sig ändå att kärlek borde ändå vara någonting som inte riktigt kan komma till uttryck eller frodas i ett klimat av rädsla, ångest, oro och sådär. Alltså det är på något sätt som att kärleken kanske hålls tillbaka inom oss om vi har alla de här svåra känslorna inom oss. Men vad är egentligen den djupaste orsaken till rädsla? Varför uppstår den egentligen? Den är ju naturlig för alla människor. Vi kan ju känna oss rädda i olika sammanhang. Liksom. Men hur ska vi förstå det här rädsla, tänker du? Jo, som du nämner, det har ju hela rötterna ligger ju helt ner i djurriket. Och vår överlevnad, kamp för överlevnad. Sen är det ju intressant att reflektera över det här att rädslor hos djuren, det är ju väldigt kortvarigt. Det går ju över jättesnabbt. När de har liksom klarat sig så skakar de av sig det och sen så står de där och betar igen. Och vi har ju inte ens med vår spekulationsförmåga att upprätthålla rädslorna. Spekulera över allt otäckt och läskigt som kan hända. Att vi har förmågan att spekulera över en massa otäcka läskiga saker, det är ju för att vi har upplevt en massa otäcka läskiga saker. Så att bakom vår farofantasi så ligger det ju realistiska upplevelser i tidigare liv eller i barndomen och så vidare.
Men risken med det här farofantiserandet, alltså dels har det en positiv aspekt att det skyddar oss, alltså vi tar på oss säkerhetsbälten, vi tar på oss hjälmar, vi blir klokare att ta hand om vår organism och så vidare och inte göra massa farliga saker. Men det har ju en tendens också till att spekulationerna om allt otäckt kan hända vidmakthåller stressen och rädslan och oron i systemet. Och gör det svårt att sova. Jag tror vi alla har erfarenhet att är vi rädda för någonting som ska hända på arbetet eller i en relation så kanske vi ligger vakna. Och vad är det som håller oss vakna? Men det är ju inte verkligheten, det är ju fantasin om verkligheten. Så att därför är det ju intelligensen som något sätt går i allians med vår självbevarelsedrift och skapar ett väldigt tankefält av läskiga tankar som aktiverar stresssystemet. Och som jag tror vi pratade om sista förra gången, att alltså, kroppen kan inte skilja på om det händer i din tanke eller om det händer i verkligheten. Så den är ju full gång. Och då aktiveras ju tyngdenergin. Och när vi är inne i det här kamp- och försvarsdelen av vårt medvetande så kan vi inte samtidigt vara empatiska och kärleksfulla. För det ska vi överleva, så det är ju en kamp för tillvaron. Och därför tror jag mycket den här väldigt forcerade livsförvandlingen vi är nu, den stress som finns på så många nivåer i vår kultur, att den är lite grann det här som man i Bibeln pratar om, att i de yttersta tiderna så kommer människors hjärtan att kallna, det finns något sånt uttryck. Att det är svårt att hålla sin känslokropp sårbar, öppen och levande och vara empatisk när du har allt för mycket press på. Man kan se också människor som jobbar med människor, om de har fullt ös hela tiden. Psykologer som har kanske 30-40 klienter på en vecka, hur ska de kunna vara empatiska om du stämmer? De måste bli mer tekniska och hitta tekniker för att liksom lösa problem. De kan inte vara riktigt helt närvarande. Så att vi kan ju känna det finns en begränsning för vad vi på vårt utvecklingssteg kan ta in. Empatiskt och lyhört och vara närvarande. Och i en väldigt stressad tid så minskar det här fönstret där vi kan vara i det empatiska rummet. Det är bara också ett intressant fenomen att åker man ut på landet så är det mer folk som hälsar på en. Går du in i stan så är det ingen som hälsar på en. Och när vi är här ute i landsbygden i Danmark så kan vi se vilka som kommer från Köpenhamn, för de hälsar inte när man möter dem på stranden. Men det gör de som kommer från bygden. Så det är som det här öppna fältet man har mot omvärlden, det är också kopplat till hur mycket press man har och hur mycket kamp man har i sitt system. Och det är mycket spekulation, mycket vanetänkande som gör att andra verkar störa eller hotfulla. För jag ska liksom kunna utföra mina uppgifter. Så att det är väl en aspekt av det här, hur vår tanke- och spekulationsförmåga aktiverar och vidmakthåller ett stresssystem och en rädsloaspekt i oss. Så att få styr på de här tankarna och som sagt organisera sitt liv så det är lite mer luft så man hinner landa mer och närvarande. Och sen så se på de här farofantasierna. Kanske tacka för det man har lärt sig. Men att försöka be om hjälp, att vara i det här öppna fältet, det här öppna empatiska fältet. Och släppa de här rädslotankarna och låta kärleken komma in. Det finns ju en anledning till att Course in Miracles och många andliga riktningar pratar om att det är en direkt motsättning mellan kärlek och rädsla. Djupast sett kan man säga att det är djuret eller människan i oss som styr vår tankevärld eller vårt känsloliv. När det är rädslan eller det är kärleken som är i fokus. Och det är väl också förälskelse som vi har nämnt lite förut och pratat om tidigare. Det är ju också en aspekt av djurriket som fortfarande lever kvar, men där förälskelsens negativa sida kan vara den här rädslan att förlora någon eller att bli avvisad av någon som man är förälskad i. Om det inte ges gensvar så uppstår ju en negativ situation och den situationen kan man ju vara väldigt rädd för, om man säger. Så att det verkar ju hållbart just att rädsla ändå är förknippat mer med djurriket än med det mänskliga medvetandet. Ja. Mm. Men vi ska snart börja runda av den här podden här och det har varit jätteintressant att samtala med dig som vanligt, Sören, och vi ska ju
förhoppningsvis samtala flera gånger. Mm. Men jag tänkte bara som avslutningsvis här, Martinus skriver ju också i sin bok om att ingenting är någonsin hopplöst och så, utan det finns ju alltid, det finns ju som vi har varit inne på en plan med varje människas liv. Men själva det här hoppet om att det finns något bakom nästa dörr, att det finns något bakom hörnet, att det finns nya människor att möta, nya arbeten och så. Det här hoppet kan väl aldrig riktigt utsläckas egentligen hos människor. Det finns någonting att fånga upp där. Till exempel som terapeut så kan man väl känna då att det finns ändå någon slags hopp att ta tag i den här personen då, som kan liksom leda dem framåt. Jo, alltså det är ju, många känner sig ju hopplösa och tycker att deras situation är hopplös. Erfarenheten är ju när tiden går så förändras de här känslorna. Det kommer in nya upplevelser av livet. Och sen som du säger, det är ju något fullständigt fundamentalt och häpnadsväckande egentligen. När man tänker och ser människor i olika lidande situationer och flyktingar som går igenom mest förfärliga omständigheter. Hur de drivs vidare. Det är någonting som driver vidare. Och det måste ju vara någon känsla av hopp. Ett hopp om att till exempel mina barn ska kunna få ett bättre liv i ett annat land. Och så man tar sig igenom enorma umbäranden och livsfarliga situationer. Man ska vidare. Och vi ser också människor som är sjuka. Man har hoppet om att någonting ska hända. Även när kroppen kanske är helt slut med sjukdomar och inte fungerar längre. Så finns ju hoppet kvar och det är ju en slags ljuskälla inom oss. Och Martinus ger ju en intressant förklaring när han också menar på att vi vet djupt, djupt i vår själ så vet vi så väl att efter mörker kommer det alltid ljus. Och det upprepar vi egentligen varje gång vi sover om natten. För på natten när vi går ut ur kroppen och så kan vi ta oss in i en ljusare värld där vi får vara på det andliga planet och få näring för det här hoppet. Vi känner och märker ljuset där. Och detsamma är det när vi dör, vi går in i ljuset. Även om vi ger upp hoppet om att få bevara vår kropp så finns det någonting i oss som vet det, men vi kommer ändå att gå vidare in i ljuset igen. Och det tror jag finns som en djup, djup känsla i alla människor, även i de svåraste situationerna. Det kommer nog att dyka upp ett litet ljusstrimma någonstans, någon gång. Och det tror jag är en djup känsla och en djup erfarenhet av att det finns alltid ljus bakom mörkret. Men det är också viktigt att hoppas på rätt sätt, för det är väl så att vi hoppas ju på väldigt många olika saker i vårt liv och det blir ju inte alltid som vi hoppas. Alltså livet kan ju vara mer eller mindre fyllt av besvikelser och så. Vad är det som har hänt då? Ja, då är det nog mycket det här att vi har, kan man säga, begränsat vårt hopp till det som finns i tid och rum, om man så säger. Alltså om jag hoppas och tänker att det är bara om den personen blir min käresta eller min partner som livet är meningsfullt. Då har jag ju lokaliserat mitt hopp till ett fysiskt punkt. Men om jag liksom har hoppet att jag ska någon gång få uppleva en kärleksfull relation, men så är det ett öppet hopp som inte säger om det blir det här livet, om det blir med den personen. Så att visst, vi kan, om jag, som jag också tror jag skriver i boken, om jag, min älsklingsskjorta, om jag hoppas att den ska vara i evighet, så kommer jag bli besviken. Och den här kroppen likadant, tror jag på ett evigt fysiskt liv så kommer jag också bli besviken för att den kommer också slitas ut och gå sönder. Så att visst, det är avgörande, vad hoppas jag på? Och det är väl här när människor kommer och säger att jag är hopplös. Ja, men så är det för att de tänker på något speciellt som de ska uppnå under en viss begränsad tid. Och de kanske har fått höra hos någon annan i psykiatrin att de är terapiresistenta, det går inte att hjälpa dem. Då har man ju mätt det utifrån en viss tidsram som man ska åstadkomma någonting specifikt. Men om man har ett mer öppet avtal så kan man säga med ett kosmiskt syn så finns det inga hopplösa människor. Det finns inga hopplösa ödessituationer. För att livet är hela tiden en rörelse och den kommer alltid att söka sig vidare mot ljuset.
Så att det finns alltid hopp. Det betyder inte att alla just nu kan få hjälp av den här terapimetoden. Men det kanske dyker upp nya sätt att arbeta med sig själv framöver som kommer att hjälpa. Eller ibland är det också att tiden arbetar för att det sker ett läkningsprocess till exempel. Mm. Tiden läker alla sår till sist. På riktigt lång tid. Men dialogen och samtalet människor emellan är ju en av väldigt viktigt läkande faktor. Också när det gäller rädsla och när det gäller livskriser. Att få hjälp att se det som du sa, att komma upp och se det uppifrån, utifrån. Så man inte är fast i sina egna tankecirklar. Utan få lite näring och energi för att kan vi se det här på ett annat sätt? Kan du hjälpa mig att se det på ett annat sätt? Det låter bra, Sören. Vi tror att livet är ljust framöver och det finns hopp för oss alla. Ja. Men jag tackar dig så hemskt mycket för det här samtalet och jag hoppas att, som sagt, att vi kan få tillfälle att samtala vidare om kosmisk psykologi. Vi har ju inte varit inne på alla teman i din bok nu och det finns mera att beröra. Och du skriver väl också på ytterligare en bok? Ja då. Men det kanske du inte vill avslöja så där innan det har fallit på plats. Det tar vi en annan gång. Ja. Du får ha det riktigt gott, Mikael, och tack för idag. Tack ska du ha. Och till er som har lyssnat på den här podcasten så säger jag också tack så mycket och på återhörande.